Hejsan! Ja, idag är det lördag, början på februari. Och vi har varit i stugan nere vid sjön och fixat lite grann, jag och brorsan. Så. Jag tänkte bara visa läget, hur det ser ut för alla traktorer och alltihopa just nu. Så nu är vi vid farsans stuga igen här vid Änga. Så, som ni ser så är det fortfarande full vinter. Här står reservdelsmalpressen. Och nya maskinhallen här. Och här står då T24. Ihop med grusvagnen och potatisättaren och så innanför. Jag har inte provat att starta den här överhuvudtaget idag. Jag har inte haft någon anledning till det. Dyngspridare. Balvagn med båt på. Och det står T32 också, den hade ju fått ny skit i förgasaren nu, så den får vi ta sen. När det blir lite varmare och trevligare att skruva på med det hela. Så ska vi fixa den, det kommer att gå ganska fort att ordna. Så här har vi nu då timmerlasset som vi var och hämtade in i filmen Jag drar åt skogen, del 2. Och det finns väldigt mycket mer att hämta där borta också. Men som ni ser här nu så det är ju fullt i skarsnö och sånt, så det är liksom inget höjdare att försöka vara i. Där har det rasat taken dessutom, så risken är överhängande att det bara ska bli en rejäl fastkörning. Men vi kan ta en detaljstudie här nu på hur svängningen utav bommen på timmerkärran funkar. Så vi börjar nu idag. Så här har vi ju ett gångjärn och tittar vi längre ner så har vi ett till här. Och det är ju då ut för själva kranbomben. Så det är där den leder omkring. Här uppe nu, nu ska vi se, sådär. Här ser ni att det sitter då ett järn som jag svetsat strax framför gångjärnet och snett bakåt. Och sen bak hit till den här muttern här. Och den där sitter då bara fast med ytterligare en mutter och skruv ner under. Så den här, den är ledad. Och idén är att den här ska då sitta ungefär 90 grader ut ifrån den leden. Sen har jag då bakom här svetsat på en förlängare. Här har jag tillverkat ett gångjärn. Så det är gängor kvar där uppe och så har jag borrat ur de här. Och de sitter svetsade varannan. Så den här sitter dit. Den där sitter in, nej vänta, den dit och sen den här också över här. Här uppe nu då har vi då plattjärnet, ett grovt ett. Så den där är det som håller emot all dragbelastning i kranen här. Sen på varsida här uppe så ser ni där sitter två axiallager. Det sitter kullager som tar last på den här ledden och åt andra hållet också, så att det ska gå lätt att få den att vrida på sig. Sen är det distans igen och sen är det vinkeljärnet, så sitter skruven då, eller vinschen med de här två skruvarna härifrån. Och sen ser ni då på den här vanliga gängstången sitter de mutter och så har jag dragit en låssprint igenom och på den har jag svetsat fast
den steinsade axeln som går in i vinschmotorn. Och som sagt, sen har jag de muttrar på varsida lagren för att hålla dem på plats. Och sen övergår det hela sen då i trapetsgängan. Som är den här grövre gängade stången som då dras. Eller drar den här muttern som skjuter bommen fram och tillbaka. Så idén blir ju då att när man kör motorn åt ena hållet, ja då drar den ju gängstången. Så att den då skjuter muttern här. Så skruvar med urs. Då gängas muttern utåt. Och i och med att motorn sitter fast, då svänger han bommen åt höger. Och kör jag åt andra hållet och drar den in skruven. Och så svänger han bommen åt vänster. Sen har vi elvinschen här. Och den är då till för att hämta in virke. Så där borta sitter timmersaxen då via det ledade hjulet. Och för att vajern då inte ska gå ner i, ni ser här i stöttan, där uppe. Så är det ju ett hål igenom alltihopa. Så när jag satte dit vinschen först, då låg vajern och släpade emot stålet där i. Så därför har jag gjort, eller fått det här hjulet tillverkat och lagrat också. Så då kan vajern rulla på det hjulet. Här uppe sitter det ytterligare en led och ett gångjärn jag har tillverkat. Och det är bara muttrar som jag har borrat ur gängorna ur. Och svetsat ihop. Och det hör då ihop med den här kolven här. Så då kan jag stoppa i och lyfta på den. Och då höjer jag bakänden om jag skulle behöva komma högre med den. Problemet är att det är lite svårt att få det hela att sjunka ner igen. Så därför använder jag det inte så ofta. Men möjligheten finns i alla fall. Sen då för att manövrera vinscharna. Så då har jag den här spaken. Kör ut timmervinschen. Och så tar jag in timmervinschen. Och så svänger jag på det här viset med bommen. Så härifrån så går då kabel ner i den här lådan. Och där sitter då två stycken relän inuti. En för respektive vinsch. Och sen har vi då den här kraftkopplingen som går in i traktorn och matar på. Sen ser ni här nu den här kabelhärvan. I slutet på den. Och hej, nu är det fastfruset allting också. Ja, då är det som det är. Där sitter då en manöverdosa till med samma funktion på spaken. Så jag kan köra in och ut och höger och vänster. Så den där kan jag ta med mig ut till stocken om jag behöver stå längst ute och köra. Och det behöver man oftast göra. Så det är väl ungefär så som kranen funkar. Sen har jag byggt på stödben här. Och det är de här rören som går. Ni ser det sitter fastsvetsat här nere i ramen. Sen här är det bara en skruv som jag har svetsat på ett rör för att få ett rejält handtag. Och skruven går in och klämmer åt mot det här rundjärnet här. Och så ser ni bara en platta längst ner i. Så för att använda det hela så är det bara att gänga upp den här. Dra upp stödbenet och gänga fast den och sen klart att åka. När man kommer till skogs, gänga upp igen. Släpp ner alltihopa, dra fast och då har man ett betydligt bättre stöd. Och samma sak på andra sidan sen då. Och sen är det ju dubbelhjul på det hela här också. Och det gör att den går väldigt mjukt och fint i skogen. Så det är så som vinschen funkar. Så den här motorn här nu då, det är ju också en exakt lika vinsch som den där då. Fast jag har bara plockat bort själva vajertrumman. Och satt alltihopa så där istället. Då har vi fått en liten genomgång och sådant. Och sen ser ni varför jag inte är ute och kör med traktor just nu. Och det har inte kommit så mycket snö hemma så jag har behövt köra särskilt mycket. Och göra samma film på samma sak hela tiden, det är också tråkigt tycker jag också. Men jag håller på att försöka spela in en liten modellbyggarfilm. Så den kommer väl så småningom här i alla fall. Men fram tills dess så får ni ha det bra. Hej då!